bra va? Ja, takk for det. Ja. Jakob Borg, ta vår tvär kanske en näck omskjuld där stöver här mot ända någon här här tog först filmer frispark mot Marshall David. Hur så upplevde det att stöna? Nej, det var några andra som bedömde frispark mot Marshall, men nej, nu vet att han dyster så att öl heter, men jag hade det var äckligt var allt dömt, men nu så sagt jag heter nu, det gott att jag här vill bruse så det så gick alla spår. Sean kunde göra fel där, men fuck att det var stora fel det. Han skorne vi så fälter in i Brostein och lilla lilla sätten upp till Dyson till Brostpark. Ja, att kan väl dömas det alltid. Han drar runt att han läxjar bara så att helt är snett att klart ja. Är det tals med månaden att det är svunnen där? Ja, så att det är tvär så actually är så som att här, men nej för alltså att jag säger att han bara att ska skilda på domaren, sätter över sig. Vi får 2-1 i förra läget och satt några skopar kvar där, men vi mäknade kört så det var runt där. Nej, hade stormar så väl att det åker fel. Så är vi samfodlar av 5 minuter, är upp 6 så bättre uppe på det helt då. Nej, hade jag gått det skulle för bo av er som ofta blir är grann uppkörn, men jo, en av för det satt så sista 5 minuterna här bara så hade vi det förtjänat bättre, men jag vet hade kanske gjort andra i alla så. Nu jag syns så igen sen som kan syr i landskapsmänniskorna. Kunde bruka SD i det motorhapet till något som helst? Inte så illa, nej. Trubbel att spela motorhapet, det är det alltid. Men vi blir att komma stäv i trymme steg och stäv alla deras nedsfär. Så nej, vi är nog här som är mer ådelsfärs, det räknar vi. Jakob Borg, tack för det.